Då ska jag lösa den här ekvationen och avrunda till 100 delar. Jag tar och subtraherar 0,12 på båda sidor till att börja med för att få den här kvoten ensam på högersidan. Så minus 0,12 där, minus 0,12 där. Och då blir det här 0,65 0, är lika med 5 0,9 stycken Y dividerat med 6,8. Och för att sen då få yet ensamt så vill vi göra oss av med den här nämnaren här. Så jag multiplicerar båda sidorna med 6,8. och den och denna tar ut varandra? Och 6,8 multiplicerat med 0,65. Det är 4,42. är lika med 5,9 stycken y. Och sen så dividerar vi med 5,9 på båda sidor. Så har jag 4,42 dividerat med 5,9. Och då får jag det här till 0,749. Så skulle jag avrunda det här till 100 delar. Och då Hundradelssiffran är ju den här fyran. Då tittar jag på siffran till höger som är en nio. Som gör att den här fyran ska höjas när jag avrundar så att det blir 0,75. Så 0,75 är ungefär lika med y. Så y är ungefär lika med 0,75.